var väl alla några diskussioner vad det skulle bli, för det var pappa hade ju båt, så vi var många generationer tillbaka som har fiskat trålar och så. Så jag började då, och sen var jag väl 25 år när jag blev skippare. Och nu är jag 60, så jag har ju hållit på några år. Om man backar till 80-talet, så var det ju enormt torskfiske. Men det är väl alla överens om att det var också exceptionellt på. Det hade ju varit ett sillstopp ute i Nordsjön. Så att under en stor del av 70-talet fiskade alla sill, även i Östersjön. Och det gjorde väl att torskbeståndet byggdes upp. Och sen var det gynnsamma förhållanden. Det var ju på gränsen då, alltså i det här, när vi börjar med gödning, eller när övergödningen så att säga hade fått positiv effekt från början innan den tippade över till att få negativ effekt. Så att de torskarna som föddes på 80-talet, de föddes ju rätt ut i en, ja, det var ju som en guldgruva för dem. Alltså det fanns ju mat och ingen som jagade dem då. Det blev ju för intensivt fiske på de årskullarna på 80-talet. Alltså vi hade Baltikum, Polen och Ryssland som aldrig någonsin tidigare hade fiskat torsk. De fiskade bara sill. Riggade i stort sett om alla sina båtar till torskbåtar bara över en natt, kan man nästan säga. Så att det beståndet vi hade på 80-talet, det kördes ju ner i botten. Sen hade vi några gynnsamma stormar i början på 2000-talet, 2000-2001. Så från 2002-2003 så såg ju vi som var på sjön då att där hade hänt någonting. Alltså att det var ju en markant förbättring. Och vi såg mycket, mycket småfisk. Så att där var ju återväxt på gång då. Men vi såg ju långsamt, alltså efter ett par år där gick tiden, och vi fick ju rätt. Alltså att beståndet ökade ju och växte till sig. Så att till slut så fick ju till och med forskarna säga att nu är här ju en tillväxt som inte de hade sett sedan 80-talet. Några fiskare, eller många, inte många, men några stycken fiskare är ju emot det här med MC, för att det ska vara, vi är övervakade på, de kan kolla och så, men det gör de redan idag, så det är för den sakens skull, tror jag inte någonting. För det bästa med MC tror jag är det att vi lättare får sålt fisken och förhoppningsvis kanske får lite bättre betalt för han. Och de stora kedjorna har på sig ju det att nu Coop och allt, Ica och allt finns som heter oss. Är det MMC-märkt så är de beredda på att börja köpa fisken av oss igen. Alltså fördelen med märkning som vi ser det är ju att vi kan ta tillbaka de marknadsandelarna inom Sverige som vi förlorade då när de stora butikskedjorna bojkottade vår fisk. Vi blev tvungna att mer eller mindre exportera 90% av våra fångster. Alltså från att tidigare kanske ha sålt 90% här hemma på färskmarknaden.